Hej alla glada knattelaboranter! I den här videon ska vi undersöka vad det finns för roliga småkryp i skogen. Det finns oftast mycket mer än vad man tror. Till den uppgiften så kommer du behöva ett förstoringsglas. Du kan behöva en insektsburk. Eller en lupp. Och för att få tag på de här småkryperna så behöver du ett vitt lakan eller annat ljust tyg som du kan använda. Vi börjar uppgiften med att sätta ut det vita lakanet eller tyget under ett ganska stort och lummigt träd. Så. Och sen ska vi skaka på trädet och se att vad faller det ner från löverna. Nu ska vi se om vi har hittat någonting. Nu har jag fångat mitt lilla kryp här i den här burken. Nu kan vi gå och kolla att kan vi hitta på eller ta reda på vad det är för ett djur vi har hittat. Det finns så många olika insekter och det kan vara lite svårt att veta vad det är. Men det finns ett bra knep som man kan ta vara på för att komma en liten bit på vägen i alla fall med att artbestämma. Och då har jag gjort en sån liten nyckel åt er som man kan ta hjälp av. Och här så ska man då kolla på det djuret man har hittat, hur många ben har det. Har det 14 eller flera ben så då är det kan det vara en 1000-foting eller en tvåbenare. 14 ben, då är det oftast en gråsugga. 8 ben, och det är ju spindlar. Har de inga ben alls, då är det nog mask eller snigel. Mest vanligast är att småkryperna har 6 ben. Och då kan man ännu dela upp dem i att man kollar om de har vingar. Har de inte alls vingar? De kanske har vingar men de är gömda. Eller sen att de har tydliga vingar. Bland de som saknar vingar så har vi bland annat larver. Vi har löss och myror. De som har vingar men inte synliga så är sådana ni känner säkert igen nyckelpigan. Vi har bärfisen och gräshoppan. Och de som har tydliga vingar så det är ju bland annat fjärilen, getingar och bin och olika sländor. Sen finns det ju mycket mer än det här. Men det här är ett bra sätt att komma igång och börja med sin artbestämning. Nu när jag har tittat på den här så kan jag konstatera att den har 8 ben. Kommer ni ihåg vad jag visade? Är det 8 ben så är det då en spindel. För att få en närmare artbestämning kan man då använda appen Seek eller sen en helt vanlig insektbok. Här finns dock väldigt mycket arter så det kan vara svårt att hitta. Men man kan få en bra början. Och i alla fall så vet ni nu redan att det är en spindel. Och det är jättebra det. När vi har tittat färdigt på spindeln eller insekten vad ni har hittat så är det jätteviktigt att ni igen släpper ut den i friheten. Vi ska bara titta på dem, inte ha sönder dem. Och de vill nog hemskt gärna tillbaka till sin familj. Nu får vi säga hej då till spindeln och jag säger hej då till er. Hej då!